Jag tror att ingen ser vad det är. Var det med eller? Ni kollar på mig så. Jaha, ni båda kollar på mig så. Så jävla kul. Ja, precis. Det var riktigt kul. Jag tyckte att det var så det var kul. Lika med bjudning i alla fall hade hon där. Åh. Så blir vi av med bara det. Oj! Jag börjar fundera på vad jag sa. Alltså, grejen är att den är rosa. Ja, men jag har nästan huvudet på rosa. Jag ska inte göra rosa med säga. Ja, men alltså, den är rosa. Jag har sett den. Jag gjorde typ ett par så. Jag ska nog ha en vinröd eller marinblå. Ja, jag hade en den. Är det blå? Jag tänkte mig låna om det var så att jag trodde att jag skulle komma ut. Om du får en bild, jag ska visa dig. Jag sa att vi ska Ja, det var det jag tänkte också. Nej, vad jag hörde var för du. Jag hörde först det och sen hörde jag i lägen. Vad är det? Grejen är att min där både var för bred och för lång. Men jag kan ha högre klackar. Den var för lång för mig. Det var då Emma som bokat en tid i solariet som var i 3 månader. Den perioden hos studenten. Man tittar typ så här på kortet från det var fan det var så bara okej. Det här var normal. Man såg verkligen såhär solariedrömmar. Och det roligaste är att den bilden när vi har typ uppdraget alla kompisar så ser man längs vägen. Ja. Har ju blixten mest i den, eller i mitten. Och så kommer Emma och så är det svart. Det var fan det var. Man blir sådär skärning så jag hade min plats. Så billigt känner jag. Det här är alltså start nummer 8. Vilken av som jag har? Vad blir det? Vad sa jag när jag skulle gå med kavaj?